Hallå, hallå. Här är jag på nytt. Bland vinbärsbuskar. Det är så här, hörni. Utan den här grenen, om den här grenen är fast i så att säga, stocken eller fast i busken. Om grenen alltså inte är fast här, det kan aldrig någonsin bära frukt. På samma sätt så är Jesus vinstocken och vi är grenarna. Om vi förblir i honom så bär vi frukt. Om vi inte blir i honom så bär vi inte frukt. Han vill ansa oss, han vill fixa oss så vi bär frukt. Kolla på de här fina, fantastiska vinbären. Det är helt otroliga. Kolla här. Alltså, vurkarna är fulla med dem. Smaskar i mig. Så säger Jesus också. Han säger så här. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill. Ni ska få det. Också det här är en sanning. Utan mig, säger Jesus, kan ni ingenting göra. Precis som den här grenen här. Om den här grenen här är alltså för sig själv, kan ingenting göra. Bara om den är fast i vinstocken eller i vinbärsbusken. Och det här är nog så gott. Alltså det är så gott som man får äta mycket på det här vinbär. Fantastiskt. God jul. Hej då.